Jo. Åh. Nu är det morgon. Eller nej, Det är morgon, klockan är fem. klockan är 5 på morgon. Jag är en snabbis här nu. Utan var uppe och var på muggen, gjorde ettan och tvåan. Och då passade jag på och kolla min YouTube. Och bli jätteglad att det är folk som följer mig, som ger mig tips på vad jag kan göra. Som jag inte kommer på det själv. Så det värmer mycket. Eller värmer mycket. Man kan ta i och säga att det steker fett. Steker fett. Hardcore steker fett. Så hunden är helt slut. Han har hört lite roliga historier. Han har hört lite roliga historier som frugan har berättat för hunden. Vill du köra en liten snabbis vad du har kört för historier? Men han började ju morra och så när jag skulle pussa på honom, han ville ju sova. Då sa jag, ja men dina kompisar kommer, morötterna och potatisen och kålroten kommer att hälsa på. Och tomaten kommer hand i hand och så ska ni åka karuseller och dricka öl och ta en korv med bröd. Och då vart Gizmo lugn. Så då tyckte han att det var roligt att jag pratade sådär. Alltså då var hans kålrotskompisar och morötterna och potatisen med och hälsa på Gizmo. Så det tyckte han var bra. Jag frågade ifall de försökte få Gizmo att börja äta grönsaker. Han tyckte det var intressant. Han blev så här på huvudet som så. Han tyckte att det var kul. Shit, nu kommer jag inte på vad ni hade skrivit. Just det. Den som frågar, fan var det? LSS. Vad var det? Gargamel. Jo men vad heter det? Våran servicebostad tillhör LSS eller? Ja, men Vad fan var det? Ja, vi någon. har LSS. Jo, vi har LSS. Så jobbar inom EDV eller vad det heter. Båda jobbar ute på, vad heter det, företagsgrupper kan man säga. Så att, EDV är förkortning för enheten daglig verksamhet. just det, ja men EDV är förkortning på enheten för daglig verksamhet som riktar sig till personer som har, kan man från mindre, Mindre utvecklingsstörning till ja. autism. Ja men lindre utvecklingsstörning eller handikapp till grövre liksom. Och jag vet inte, jag kan säga jag och frugan, det är väl liksom så här typ skolämnena liksom. Det körde ihop sig när vi var unga i skolan och sånt där. Det var vissa grejer som vi, ja, inte kunde hänga med på liksom. Hade svårt att hänga med och utvecklas liksom. Vi, ja, lite bakom. Vad man måste säga. Lite bakom och framför och sidan. Nej, men sådär. Så, ja. Fan var det mer? Oj. Shit, nu ser jag. Det blir snurrigt i huvudet liksom. Giveaway, det var ju någon som undrade ifall jag kunde göra. Giveaway eller What's in my pants? Promise you, som håller på, som verkar ha tittat ett tag. What's in my pants? Det kommer, det kommer. Giveaway kommer när jag kommer upp i 100 prenumeranter. Jag vet, det har stått stilla ett bra tag nu. oj, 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 men hoppas att det kommer en liten dusch med folk som vill
prenumerera. Så tänkte jag tipsa. Att folk kan gå in och kolla på den här token. och jag tänkte senaste visa lite bilder som jag har gjort. Jag sitter och målar lite på telefon. Jag har en sån här Galaxy Note 3. Så då sitter jag och ritar lite grann när jag inte har någonting att göra. Eller, oj, när jag inte har någonting att göra, det är typ hela tiden, men så ofta ritar jag inte. Men jag kan lägga upp några bilder nu så får ni kommentera. Så har det gett så länge så kommentera gärna vad ni tycker om bilderna och sådär. Ha det fint. Tack för att ni tittar. Kom ihåg, det steker fett. Ha det gött. Peace out. Ciao.